plats här i slottsrestaurangen i slottet i Kalmar med Martin Bergvall. Nu är vi här för att vi har varit installerat lite sensorer. Kan du berätta lite mer om varför vi är här? Ja, men bakgrunden är ju då att vi driver slottsrestaurangen på uppdrag av Kalmar kommun. Och en sak som är viktig för vår uppdragsgivare är att veta hur många som går in i den här restaurangen. Så att vi har liksom ett uppdrag i att vi ska redovisa hur många som faktiskt äter här. För det är inte alla som går in i slottet och går på utställningen, utan man går in till restaurangen. Mm. Men den här statistiken är viktig för Destination Kalmar då, som är egentligen vår uppdragsgivare. Mm. Så då har vi fått hjälp med att installera briljanta sådana här passageräknare. Och det är så otroligt att de här passageräknarna gör så att vi får in besöksantalet in i ett moln, kan man säga, där vi kan ta del av det digitalt, så vi slipper liksom läsa av mätaren, för det är väl det som är det jobbiga med just all statistik. Ja, sen är det inte alltid kanske det görs så, och det görs på ett korrekt sätt, om man behöver, om man alltid behöver gå ut på plats och göra de här mätningarna. De här kunde också mäta riktningen, va? Så ja, in och ut. Så det är ju också bra. Vi har, sen har vi lite andra sensorer som vi har installerat, eller som vi ska installera. Det här är temperatur- och luftfuktighetssensorer. Och här har vi en ljudnivåsensor, och här nämnde du att man var tvungen att rapportera eller redovisa för hur mycket buller det är, eller hur var det? Ja, men överlag så är vi ju ett ganska byråkratiskt samhälle här i Sverige, där man har så mycket skyldigheter till att rapportera vad buller och sådana saker, och i synnerhet om man bedriver verksamheter som kanske är precis på gränsen. I det här fallet så kommer vi använda den här på en annan verksamhet som heter Krögers in i stan på Lantorget, där vi har en stor uteservering som för mycket liv med sig, en mötesplats i Kalmar, och där har vi skyldighet att återrapportera hur högt bullet egentligen är och hur högt det upplevs. Men sen är det precis som David sa innan, att det finns ju, man kan ju genom datan också skapa nya verktyg, som exempelvis med passerdatan här kan vi titta när folk också kommer hit, alltså vilka tider, vilka flöden de har. Så att, vi kan ju kanske ta och kolla på hur en dashboard skulle kunna se ut. Det här är en dashboard för ljudnivåsensorn. Då kan man se lite olika pikar, hur bullernivån har sett ut i genomsnitt. Men också att man får med de här pikarna. Och sen får man lite med lite annan data som luftfuktighet och temperatur. Så det kan vara rätt intressant data att ha. Jag tänker, de här, hela kalaset, hur mycket har det gått på? Nej, men det är väl ganska prisat. Nu kommer jag inte ihåg, men någonstans, jag tror att allt som allt runt 15-20 000 tror jag har gett för allting. Men framförallt så har vi ju fått liksom själva programmeringsfasen, och experthjälpen har ju vi inte betalat för. Nej. Och det här är ju ett exempel på hur enkelt det kan vara att komma igång. Jag menar, den här datan som man kan få från de här sensorerna kan ju faktiskt vara så värdefull att det kan användas som beslutsunderlag bland annat. Så är det. Så är det. Bara ett exempel på hur enkelt och prisvärt det kan vara att komma igång. Verkligen, verkligen. Och sen vill man också understryka att hur roligt det är att jobba i ett projekt där man också på något sätt, det här är ju ingen färdig produkt, utan man är ju med och utvecklar produkten och formar produkten. Det måste jag också lyfta fram som någonting som varit väldigt spännande. Alltså att man inte jobbar, vi har jobbat med deadlines, men också att man också låter projektet växa liksom. Och ju mer man lär sig de här teknikerna, desto mer kan det också komma till, jag kan mäta det där och jag kan mäta det där. Så väldigt, väldigt kul. Ja, tack.